Då kör vi igång. Jag har en helt ny presentation som jag har gjort. Jag vet inte hur lång tid den tar. Så att det är bäst att jag använder hela halvtimmen ifall att den är lång. Jag lovar att jag inte ska dra över, för det här är ju kulturnatten och jag har ytterligare ett kulturevenemang jag ska delta i. Jag ska sjunga i Katarina kyrka sen också 9:00. Så jag har jättebråttom. Jag måste härifrån lika snabbt som ni. Jag heter Måns Jonasson och jag jobbar här på Internetstiftelsen med bland annat den här platsen, GoTo10, som ni är på nu. Det här är vår öppna mötesplats, så att ni som är här första gången är jättevälkomna att komma tillbaka. Vi har öppet på vardagar, vanliga kontorstider, och då är det gratis att sitta här och jobba. Och sen då och då finns det evenemang man kan komma på, föreläsningar som det här, även på vardagar. Men nu är det ju kulturnatten och vi tyckte vi skulle passa på att vara delaktiga i kulturnatten så som nya i Hammarby Sjöstad. Och vill gärna visa på lite internetkultur. Och internetkultur finns det ju gott om. Vi på Internetstiftelsen, vi driver någonting som heter Internetmuseum. Och det mesta jag ska prata om nu, det kommer från vårt internetmuseum. Vi har haft internetmuseum ungefär 5 år. Och tanken var från början att börja samla in historier och berättelser om det svenska internet. För att många av dem som byggde det svenska internet håller på att falla ifrån. Det är företrädesvis män över 60-70 år och alla är inte så där jättegod hälsa. Så en del av dem har redan dött faktiskt. Och då var det ingen som hade pratat med de här människorna och liksom samlat in deras berättelser. Vad hände? Hur kom internet till Sverige? Så det bestämde vi oss för att göra det. Och sen har vi också fortsatt projektet med att samla in nutida och samtida och andra möjliga internetsaker. Men nu ska vi prata om internet 20 år. Jag kommer fuska lite. Jag kommer bli lite nyare och lite äldre. Men jag tänkte vi skulle hoppa tillbaka till i tidsmaskinen till 1999. För 20 år sedan så hittade jag på Internet Archive. Här var Aftonbladets startsida den 29 april 1999. Nästan exakt 20 år sedan. Och det är ingen jättestor skillnad. Alltså Aftonbladet är ju en av de här sidorna som hittades InDesign ganska fort och kör vidare. Det är klart att det är små skillnader, men på det stora hela tycker jag ändå man känner igen sig. Designmässigt och webbmässigt och sådär. Det kan man inte riktigt säga om alla andra, vilket vi ska se om en stund. Där till höger har vi en spännande grej. För några år sedan så dök det upp på GeoCities, som var en tidig webbcommunity. Var det någon som hittade Mark Zuckerbergs hemsida från 99. Och sen försvann den mystiskt. Och det är fortfarande, jag har letat och letat och letat, fortfarande ingen som riktigt vet om det här på riktigt var Mark Zuckerbergs hemsida eller om det är ett prank. Men i och med att den försvann och ingen har tagit på sig skulden, och det fanns ganska mycket på den där som verkade rimligt, det stod uppdateringsdatum och sådär som stämde, så var det nog så att Mark hade, han var i rätt ålder, hans pappa hade internetabonnemang och byggde en liten GeoCities hemsida. Väldigt tidstypisk med The Vader Fader och Pong Game och allt sånt där roligt som man hade. Det där ögat där, det följde efter muspekare när man rörde runt. Typiskt 90-tals fin effekt. Så här sökte vi på nätet 1999. Då var Alta Vista fortfarande en av de stora tjänsterna på nätet. Google fanns, men hade inte riktigt tagit över än. Och det stod faktiskt beta, det gjorde det väldigt länge på Googles hemsida. Men jag kommer ihåg väldigt väl när Google började ta över. När man började googla och upptäckte att resultaten var så enormt mycket bättre. Det som gjorde Google till en fantastisk tjänst var ju att de hade en algoritm som gjorde det möjligt att ranka resultaten. Alta Vista, som var en mer klassisk sökmotor, där fick man hålla på och leta efter sidor efter sökresultat tills man hittade det man letade efter. Och Google, när man började använda den så upplevde man nästan att det kändes som att Google visste vad jag letade efter. Det var liksom alltid det första resultatet. Nu 20 år senare har Google lite mer, internet har ju vuxit rätt mycket så har lite mer problem. Men i Sverige var det ingen av de här som var den största webbtjänsten, utan det var den här som var absolut störst 1999. Passagen, det här är 8 maj 1999, också nästan exakt 20 år sedan. Då växer Passagen-familjer så det knakar och nu är de snart 150 000 medlemmar, tänka sig. Och så ser man också typiskt 90-tal här vad som fanns. Det fanns partners, då hade det börjat det här portaltänket. Man skapade samarbetspartners, man kunde faktiskt köpa resor redan. Kupong.se, även om den finns kvar. Och så ser vi de här typiska avdelningarna och tjänsterna och även avdelningen som heter Café, som var den här snack och forum och diskussionssidan, allt det där som fanns innan Facebook. Jag brukar prata rätt mycket om framtiden för jag tycker det är väldigt spännande, men det finns ju någonting som är väldigt, väldigt farligt med att diskutera framtiden. Det är ju att vi vet ju ingenting. Så här är några bra exempel på folk som har försökt förutspå framtiden och haft väldigt, väldigt fel.
Dick Rowe från Deccan sa 1962, det här med gitarrbaserad popmusik, det kan vi glömma. Och det var ungefär samtidigt som ett litet band från Liverpool startade. Och det var ju verkligen inte så att gitarrbaserad popmusik var slut. Och nu så där 50-60 år senare är det fortfarande inte slut, skulle jag säga. Det finns fortfarande gott om gitarrbaserad popmusik. Ken Olsen från Deck, han sa, ingen människa kommer ju någonsin behöva ha en dator i sitt hem. Då ska man ju komma ihåg att en dator 1977, det var en gigantisk maskin som spottade ur sig hålkort. Det var ju fullständigt orimligt att någon skulle vilja ha en sån dator i sitt hem. Men det säger en del om hur svårt det är att förutse framtiden. För att det dröjde ju bara några år. 1984 kom Macintosh och plötsligt så ville alla ha en dator i sitt hem. Det var inte så långt senare. Och ändå så kunde Ken Olsen, han kunde inte föreställa sig att någonting sånt skulle hända bara 7 år senare. Det här är en bild när någon försökte förutse hur Michael Jackson skulle se ut år 2000. Den är från 1985. Och det man har gjort är att man har tagit Michael Jackson hur han såg ut 85 och så har man bara extrapolerat det. Och nu vet ju vi med facit i hand att när år 2000 var han ju inte särskilt svart längre och hade inte alls den där typen av stil. Men framförallt så är det så här, vi tar det vi vet idag och så föreställer vi oss att det är likadant fast 20 år framåt. Då blir det väldigt knasigt. Det var inte bara Deck som hade fel. Thomas Watson sa också, det kanske finns en marknad för totalt 5 datorer i världen, sa han 1943. Och igen då, 1943, då är de allra första datorerna, de var ju stora som hus. Inte så konstigt att man tyckte att det kanske bara behövdes 5 av dem. Det var superdatorer. Jättespännande är det också att titta på såna här gamla, det här är en japansk illustration av framtiden. Sånt här gillar jag att titta på. Vi måste förstå hur man tänkte då för att förstå vad som skulle hända. Här tänkte man sig att det var väldigt snygga propellerbaserade plan som skulle frakta människor. Sen blev det ju jet istället som tog över. En del av er som är lite äldre kanske känner igen den här bilden. Det här var faktiskt bara tvärs över bron här, Viskanstull. Sveriges allra första helautomatiska matbutik. Köp färska varor från kylautomater. Så stoppar man in pengar i dem där och så öppnade man och tog man ut en, ja, vet jag, en skål kall gröt eller någonting. Och så gick man hem och så värmde man den och åt upp den. Men det här var ju en jättegrej. Det här låg, där låg Gullmars, det som idag ligger vid Gullmars, det vill säga Tyresö bussar och sånt. Det låg i Skanstull då. Så det här var vid stora bussterminalen, ungefär där ringen är idag. Och så kunde man köpa alltså helt automatiskt. Jag tror att Sveriges första, kanske världens första helt automatiska matterminal. 1961 är den här bilden ifrån. Och framtiden redan då innebär ju att maskinerna skulle ta över sysslor. Någonting som vi är lika rädda för nu som vi var då. Här är en härlig bild. Här har familjen fått en egen liten privat helikopter som man åker med. Hunden ska in och åka där. Eller så är det någon som kommer och hälsa på. Så väldigt, väldigt vanligt att man koncentrerar sig i de här framtidsvisionerna från 50- och 60-talet. Framförallt på hur färdmedel ska se ut. Det är ju jättespännande nu också. Trots allt har det inte hänt så mycket. Den här bilden tycker jag är helt fantastisk. Här ska det skickas brev blixtsnabbt. Då måste man använda raketer för att skicka dem. Det här är 1900. Och det är också, ska vi säga, det här är alltså 1965 före, tror de att det ska vara så här. Jag vet inte när den här bilden är ifrån, men 1965 kommer alla brev att köras via raket. Och en fantastiskt intressant sak med de här framtidsvisionerna, det är att nästan alla utgår från, vi har brev, vi skickar dem med flygplan och bil. Vad är bättre och snabbare? Jo, raket. Ingen av de här framtidsvisionerna förutsåg internet. Att vi inte kanske skulle skicka brev på papper längre, utan vi ska skicka brev på helt andra sätt. Därför att det är väldigt, väldigt svårt att föreställa sig någonting som vi inte har en aning om hur det ser ut än. Ja. 56 står det faktiskt där. Ja, du har nog rätt. Det är nog 1956. Så 10 år framåt, då är det raket som gäller. Men 56, det var ju verkligen raketåldern. Då trodde man att allt skulle vara raketbaserat. Lite internetförutspåelse fanns dock. Det här är också från 50-talet. Här tyckte man att bildtelefonen var en naturlig utveckling. Och här är, tror jag, någon sorts e-handel vi ser här. Väldigt tidig vision. Men igen då, man har ju helt missat att det kanske inte finns hemmafruar i framtiden. För det är fortfarande så att visionen är att mamma ska vara hemma. Hon har säkert gjort frukost där. Det ser ut som hon har brett en rostmacka. Och sen har ungarna gått till skolan. Och vad passar väl då bättre när man står och diskar än att passa på att köpa lite kläder till pojken när han är på väg till skolan. Så en vision, men ändå väldigt fast cementerad i dagens. Och det här med bildtelefoni tyckte vi länge var jättespännande. Här är Ericssons prototyp för av en bildtelefon. Den här brukade jag leka med på Telemuseum när jag var liten på 80-talet. Fanns den ute på Tekniska. Och det dröjde ju ganska länge innan bildtelefoni slog över. Här var en idé om en mobiltelefon, väldigt, väldigt gammal. Jag vet inte när den är ifrån. Men igen då så är det, ja, det är bildtelefoni som gäller. Det var framtiden. För det var logiskt nästa steg. Vi har telefon, vi kan prata, men man kan inte se den man pratar med. Det dröjde nästan till 2000-talet så fick det.
Den här känner ni till. Det här är Ericsson Hotline, en av de första mobiltelefonerna. De släpbara telefonerna som ju gjorde sig bäst i bilen. Och det var egentligen när mobiltelefonen kom, mer än internet skulle jag säga, som gjorde oss, som har innebärt den här kommunikationsrevolutionen som vi står inför idag. Och jag har en liten intressant parallell här. Vi började här, det här är på 80-talet någon gång, släpbar mobiltelefon. Sen så jobbade vi mot miniaturisering hur länge som helst. Det här var min favorittelefon väldigt länge, en Nokia 8210 eller kanske en 8310. Den minsta Nokian, superliten. Och den här telefonen var så liten att folk tyckte nästan att den var oanvändbar. Så oanvändbar att i filmen Zoolander från år 2000 så skämtar man om framtidens mobiltelefon. Att det ska vara små. För det bästa mobiltelefonen är ju jätteliten. Men vi vet ju alla att den här telefonen ser ju nu ut så här. Den är mycket, mycket större. Och det här är en iPhone, jag tror att det är en 8 Plus. En sån som jag hade förut. Och vi har ju börjat använda telefonerna på ett helt annat sätt. Och då är det också fullständigt logiskt att de ser ut på ett annat sätt. Men då är frågan, om vi först gick mot mindre och mindre och mindre, är vi då på väg hit? Och den här telefonen, den här bilden har jag visat i flera år. Och för några år sedan så skrattade folk jättehögt när jag visade den här. Och nu är nästan ingen som skrattar längre, för att nu ser vi nästan ut så här. Alla telefoner blir verkligen större och större och större. Därför att skärmen blir ju viktigare än högtalaren. 1999, 20 år sedan, ett jätteviktigt år för internet. Därför att det var då som Wi-Fi blev en etablerad standard. Och det var också då som WAP lanserades. Och det var första gången som mobiler kunde surfa. Här är Nokia 7110, även känd som Bananen, som var en av de första WAP-telefonerna. Och det var också det året som Napster, en tjänst för att ladda ner MP3-filer via peer-to-peer-teknik, lanserades. Och jag tänkte att vi skulle titta på en film som visar ungefär hur det kunde se ut när man började surfa på nätet 1999. Jag tror att den här filmen kanske är från år 2000, men den är ungefär samtidigt, jag vet inte. Fingertips. Turn and click to write a message. Use the Navi roller to select from up to 1000 names, each with up to 5 numbers and 2 rows of text. Life is too short to stand in line. The Nokia 7110 supports World Wide Web, mobile media mode, an open standard which connects to services and text information on the internet. Book tickets, check timetables, do your banking. Why search when you can find? Join a news service and receive only the news and information that interests you. Real-time stock prices. Så här såg det ut när man vappade på sin telefon. Det var CNN. Då kunde man läsa 4 rader text i taget. Så fick man scrolla. Jag använde WAP jättemycket. WAP kändes ju som framtiden när man för första gången kunde använda internet i telefonen på riktigt. Och jag byggde WAP-tjänster och byggde egna tjänster och gjorde kommersiella tjänster med WAP. Det var en jättedålig teknik faktiskt. Det funkade väldigt, väldigt dåligt. Och alla de som startade WAP-sidor var egentligen ingenting som blev en hit. Men det säger en del om hur långt vi har kommit på bara 20 år. Det där var alltså high-tech, super-high-tech då. Nu tänkte jag att vi skulle ta och hoppa in i år 2000. Och så ska vi jämföra, för att år 2000 var det första året som vi på Internetstiftelsen finansierade en rapport som heter Svenskarna och internet, där vi undersöker svenskarnas internetvanor. Så nu har jag jämfört år 2000 siffror med de senaste siffrorna som är från 2018. Så nästan 20 år. Då ser vi att år 2000 hade 60% av svenskarna tillgång till internet. Alltså drygt hälften redan då. Men nu är det 98%. 45% mejlade. Nu nästan alla. 97%. E-handeln, se på den. 18% handlade någon gång på nätet 2000. Och nu är det 92%. Det går nästan inte att överdriva hur stor den revolutionen är. På bara 20 år. Och så tillgång till dator. 62% hade tillgång till dator. Och nästan alla hade ju internet då. Och så 98% idag har tillgång till dator. Det här är ju en revolution som saknar motstycke nästan i mänsklighetens historia. Särskilt om vi tittar på hur kort tid det har gått. Det här är år 2000. Det är inte ens, för mig känns det som igår och jag är inte ens särskilt gammal än. Men det mesta som vi tar för givet idag, det hände faktiskt de här. Det här tänkte jag vi skulle fokusera på nu. 2001-2008 var fantastiska år. Och då kommer ni få se otroligt mycket som hände. Både nätkulturellt och nättjänstemässigt. Vad hände år 2001? Jo, Sverige fick sin allra första virala succé. En kille som jobbar på en reklambyrå
fick höra den här låten och tyckte att det lät som svenska och bestämde sig för att skriva en svensk text som var så nära fonetiskt den arabiska texten som möjligt. Gjorde en flashfilm, eller shockwave eller vad på den tiden, la upp den på internet och alla som hade snabb nog internetuppkoppling kunde se det här. Och alla som var på nätet år 2001 minns den här. Den var extremt stor och egentligen det allra, allra första virala. Men det var inte bara det som hände 2001. Det var också så att 2001 startade den här lilla tjänsten. Innan den här så var vi alltså tvungna att gå till ett uppslagsverk i en bokhylla för att ta reda på hur gammal Harrison Ford är. Och nu kan vi göra det här på nätet. Jag använder Wikipedia flera gånger om dagen och Wikipedia är numera dessutom standard när det gäller svar på röstassistenter. Om jag frågar min Google Home eller min Amazon Alexa någonting så är sannolikheten väldigt, väldigt stor att svaret kommer härifrån. Det här har blivit källan till mänsklighetens samlade kunskap. Och det som var unikt för den här var ju också att vi själva fick redigera den, att alla kunde bidra. Också någonting som var väldigt nättypiskt. 2003 så blev det 3G i telefonerna, så då kunde man ju surfa med lite hastighet också. Gick inte alls lika fort som 4G och snart har vi 5G. Men det hände ändå någonting när vi kunde börja ladda ner riktiga webbsidor. Och här någonstans dog även WAP ganska snart. WAP var ju framtaget för att det skulle funka på mobiltelefonen med väldigt långsam uppkoppling. Och plötsligt när vi då fick 3G så behövde vi inte WAP längre utan vi kunde börja surfa på riktig HTML. Och så fick vi den mobila webben ungefär så som det ser ut idag. 2003 lanserades The Pirate Bay som också har förändrat extremt mycket på internet och revolutionerats hur vi ser på fildelning. 2004 lanserades den här tjänsten. Det här var den första loggan, The Facebook. 2004 var man tvungen att vara student på Harvard för att få ansluta till Facebook. Det var inte förrän 2006 som vem som helst kunde registrera sig. Men 2004, alltså 15 år sedan. 2005 kom en annan liten tjänst. Den här, som idag dominerar alldeles fullständigt. I vår rapport Svenskarna och internet så ser vi att 100% av 16-25-åringarna i Sverige använder YouTube. Det är den enda 100%-siffran vi har i hela undersökningen. Det finns ingen annan tjänst som har lika stort genomslag. Inte ens traditionell TV i någon åldersgrupp. Så YouTube är ojämförligt störst. Och när det började 2005, det var ganska oansenligt. Vet ni vad den allra, allra första YouTube-filmen var? Det var den här. All right, so here we are, one of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really, really, really long fronts, and that's cool. And that's pretty much all there is to say. Ja, storslaget och säger rätt mycket om YouTube som plattform. Det här är väl ganska representativt för kvaliteten även idag, skulle jag säga. Det är stort och högt och lågt. Men inte visste man då att det här skulle revolutionera branschen på det sätt som det har gjort. Även om det var väldigt, väldigt speciellt att kunna ladda upp video själv så var det fortfarande väldigt få som kunde göra det. Och mobilerna hade fortfarande inte videoinspelningsfunktion så det var väldigt komplicerat att producera video fortfarande. 2006 kom Twitter, en kanal som har påverkat val. Alldeles särskilt nu senast runt 2016 i det amerikanska valet. Så nästa föredrag ni ska höra på så kommer ni få höra om hur Twitter användes då. Och 2007, då kom den här. Det här är den första iPhonen. Så såg den ut för er som har glömt det. Och se hur liten den var också jämfört med dagens gigantor iPhones. Även här svårt faktiskt att överskatta hur viktig den här enheten var för den utvecklingen av den i det internet vi har idag. För första gången så kunde man alltså på språng verkligen surfa, mejla och använda andra typer av internettjänster. Det var även här som appen några år senare kom. När man började göra appar i mobilen. Någonting som vi tar alldeles för givet idag, alltså bara lite drygt 10 år sedan. Och 2008 startade Spotify, igen då en revolution som nu har blivit så pass stort i Sverige att det är i princip den enda musiktjänsten i Sverige. Utomlands ser det lite annorlunda ut, men det är över 50% av svenskarna som betalar för musik på nätet totalt och det är allra flesta gör ju det på Spotify. Så sammanfattningsvis då, 7 år, 2001-2008, då kom allt det här. Och det här skulle jag säga, det här kommer ingen någonsin få uppleva igen. Vi som var med under den här tiden, det här är en revolution som saknar motstycke. Det här dödade uppslagsverken. Det här dödade typ alla träffar i verkliga livet. Det här dödade tv-kanalerna snart. Det här dödade politiken. Det här dödade datorn. Och det där dödade skivan. Allt det på 7 år. Så, vad händer nu 20 år framåt? Om vi tar och tittar på en lite snabbis. Vad fanns inte för 20 år sedan så är det en helt bizarr lista. Allt det här har tillkommit efter 20 år sedan.
Några har vi redan gått igenom, men tänk till exempel att Gmail, Netflix, podcast som nu över hälften av svenskarna lyssnar på. De flesta svenska e-handlare faktiskt. Förvånansvärt många svenska e-handlare lever av. Och till exempel, jag kollade Bokus. Bokus lanserade faktiskt innan 1999. Nätkasinon finns ju ett och annat idag. Det fanns inte då. Inte på det sättet i alla fall. Och då gör att man ställer sig frågan, vad kommer hända om 20 år eller inom 20 år och som inte finns idag? Kanske är det så att guldåldern, de här senaste 20 åren och framförallt då 2001-2008, att guldåldern är nu över. Och vi kommer se att internet som på mångt och mycket ser likadant ut om 20 år som det gör idag. Jag tror kanske att den här enorma kraften vi såg i 00-talets tillväxt, den kommer vara svår att upprepa. Å andra sidan så stod ju en gubbe där och sa för 50 och 60 år sedan att det inte fanns någon framtid för gitarrbaserad pop och att det inte skulle komma några fler datorer. Så att man vet ju aldrig. Men om vi tittar på lite mera siffror så är det här den senaste siffran jag hittade på hur många användare det finns i hela världen som använder internet. Och då ser vi att i världen, eller i den developed world som man säger på engelska, så är det 81% totalt som använder nätet. I Sverige är det 98%, så vi ligger väldigt långt framme. Men det är bara 48% av hela världens befolkning. Så vi har alltså inte ens hälften av världsmedborgarna som är online. Och då ser man att den här gröna strecket som är totalen, den har haft en ganska rak utveckling. Så jag bara drog ut den kurvan och tittade. Ja, men när når vi 100% då? Jo, det gör vi 2032 i nuvarande takt, om 13 år. Så att om 20 år är alla på nätet, hela världens befolkning. Men någonting som faktiskt växer ännu snabbare än människor, det är saker. I årets Svenskarna och internet så frågade vi första gången om man har en internetuppkopplad pryl hemma. Och det säger folk att de har ganska många, säger att de inte har några, fast de har säkert fel, för de har säkert några utan att de vet om det. Men jag räknade ut, jag tog snittet på det här och så började jag räkna ut vad det här motsvarar. Och fick fram att det finns redan 26 150 000 prylar internetuppkopplade i Sverige. Och det är bara i Sverige, ska vi komma ihåg. Kan ni tänka hur det ser ut i hela världen? Var ska alla de här få plats då på ett internet? Ni kanske har hört talas om ett IPv4 som är det som anger våra adresser på nätet. Det har man pratat om i 10 år nu, att de adresserna är slut. När man tog fram IPv4, det gjorde man för väldigt, väldigt länge sedan, då tog man i ordentligt. Vi fanns ju 5 datorer, kom ihåg det. Vi gör så att det finns 4 300 miljoner IP-adresser, det skulle räcka evighet. Ja, men de tog slut för en 5-10 år sedan och nu är det lite komplicerat. Så då tog man fram ett nytt protokoll och så igen då, så tog man i som man kräktes för att det skulle verkligen hålla. Och den här gången tror jag faktiskt att man lyckades, för att IPv6 som ersätter V4, det har då så här många möjliga adresser. Och ja, när jag slog upp det här var jag tvungen att, jag har aldrig hört talas om de här talen förut. Visste ni att nonniljoner kommer efter oktiljoner till exempel? Det visste inte jag. Men det är fruktansvärt många adresser. Det där är så högt tal att det inte riktigt går att föreställa sig. Så jag började leta efter folk som hade visualiserat det och hittade ett ganska intressant exempel. Om man skulle försöka föreställa sig hur många adresser det här är, så är det om varje adress är ett korn sand, så räcker det 340 miljarder planeter med lika många sandkorn som hela jorden. Då förstår ni, om vi kopplar upp varje sandkorn på jorden, det är rätt många ändå. Och så skulle det räcka till 340 miljarder likadana planeter. Då har vi så vi klarar oss ett tag. Tror jag nu, alltså, men ni vet ju, om 20 år så står någon och gör narr av mig för att jag trodde att det här skulle räcka. Vad mera händer de nästa 20 åren förutom att vi har gott om plats? Det här händer. Sverige är på god väg att bli det första kontantfria landet i världen. Nu börjar man faktiskt prata på allvar om att vi kanske inte har kontanter om redan 5 år. Det kommer fler och fler digitala lösningar och alla bygger dem på internet i någon form för att kunna sköta betalningar på andra sätt än med kontanter. Hur många här har någon form av kontantfri betalningslösning med sig idag? Räck upp en hand. Nästan alla. Och hur många här har kontanter i plånboken just nu? Inte ens hälften. Så att vi är ju på god väg. Kontanterna är nog snart borta. Och då är frågan, vad händer då när vi gör allt det här över internet? Och hur kommer det se ut internationellt? För Sverige ligger väldigt, väldigt långt framme där. Det tycker jag är spännande. Internet och mat funderar jag väldigt mycket på. Man pratar mycket om sakernas internet. Nu börjar man prata om matens internet. Om ni tänker er att vi har alla de här adresserna som räcker till alla den där sandkornen. Säg att man skulle kunna registrera varje gris, varje ko, kanske varje liter mjölk, kanske varje ax och kunna följa maten hela vägen från det att den skördas
till det att den kommer fram. Vi kan övervaka hur odling går till och med internets hjälp se till att vi får bättre sensorer. Vi vet när det kommer regna så vi kan justera hur mycket vi via på distans ger vatten eller näring och sådana saker. Här kommer det hända jättemycket de närmaste 20 åren. Och en lite negativ sak är hur globalt är internet. Jag sa ju att vi kommer att vara fullt med, alltså vi kommer att vara 100% år 2032 på nätet. Men vi ser ju tendenser till att nätet blir allt mer och mer fraktionerat. Det här är en karta som visar hur fritt internet beräknas vara i en del länder. De grå länderna är inte undersökta, så vi behöver inte oroa oss, vi som är grå då. De gröna, där tycker man att nätet är fritt. De gula, där är nätet inte särskilt fritt. Och i de här gråblå så är nätet inte fritt alls. Och vad menar man då med fritt? Jo, man menar att man kan ansluta till internet och med hjälp av en dator eller telefon ansluta, anropa vilken dator som helst på internet utan att bli blockerad av staten. Och i de här länderna så finns det ganska ordentligt med blockeringar. Ni känner ju säkert till att Kina filtrerar internet rätt rejält. Det gör även Saudiarabien, det gör även Ryssland, det gör massor av andra länder. Och en del av de här länderna har till och med börjat prata om att skapa sina egna internet. Helt enkelt stänga av internet och inte längre ansluta sig till omvärlden utan bygga ett eget lokalt nationellt nät. För de tycker väl att ja, men vi kan väl e-handla bara här och så behöver man inte ta del av allt det där läskiga som världen utanför har. För internet har gjort att vi kan dela med oss av information på ett helt annat sätt, vilket inte är så bra om man försöker ha en totalitär regim. Så det här är ett orosmoment. Om 20 år, har vi ett internet då eller har vi många små nät? Det här är jätteflummigt, men det här tror jag mycket på. Kopplat till den globala uppvärmningen så pratar vi väldigt mycket om att vi måste flyga mindre. Det tror jag kommer dra ner på resandet och det i sin tur tror jag gör att vi måste hitta bättre sätt att mötas. Det här är en teknik som kallas för holoportation som är jättedålig just nu. Ni ser ju hur otroligt ocharmerande det ser ut att försöka träffa någon i virtual reality. Men 20 år är väldigt lång tid i det här fallet. Jag tror att telemöten, tillbaka till den här bildtelefonen igen då. Men om vi gör det i 3D så tror jag att vi kommer faktiskt om bara 10 år så tror jag vi kommer ha väldigt, väldigt många möten över hela världen som är helt virtuella. Och det finns ju en fara med det här, för börjar man fundera på hur framtidens teknik kommer att se ut, då hamnar man ju väldigt, väldigt lätt i det här. Så det här är bilder som jag hittat på nätet som visar hur nätet kommer att se ut och hur prylar kommer att se ut framöver. En helt genomskinlig mobiltelefon och en dator man kan ha runt armen och den där genomskinliga VR-hjälmen. Eller den här bilden till exempel, hela världar i VR. Men det finns någonting med de här bilderna som får mig, som påminner mig väldigt starkt om det här. Att precis som vanligt då, så står vi utifrån det vi känner till nu och så försöker vi fundera på vad blir det här framöver. Och sannolikheten är ju ganska stor att den här bilden är precis lika rolig om 20 år som den här är nu, där alla städer skulle vara i bubblor och vi skulle ha solar heated houses. Den där är i och för sig ganska rätt, men vi skulle ha rymdkolonier och vi skulle ha sport och lek i tyngdlöshet och såna här saker. Så ta allt jag har sagt med en nypa salt och så ses vi år 2039 och så ser vi hur det blir. Kör vi samma plats, samma tid 2039. Tack så mycket!